faktiskt jäkligt kul att vara ute på turné. Vi är ju liksom bra kompisar. Sen är det alltid lite sådär, lite trist att åka hem från familjen och sådär. Men så känner man ändå att min fru har det jäkligt lugnt på jobbet nu. Så att, Nej, jag tycker det passar så. Ja, jag tycker det passar så. Men, nej, vad vi kommer bjuda på ikväll, det blir stand-up comedy. Och så blir det, kan jag utlova då, ett fantastiskt finalnummer. Jag tycker det är väldigt onödigt att du håller på att tjata, men okej. Okay, ja, men jag tycker vi, Lundapubliken är värda ett final. Ja, det är de ju, absolut. Visst. Ja, jag lovar det, jag lovar det. Jo. Då får de gå någon annanstans och titta på det finalen. Nej, det kommer. Det kommer. Men det kommer ni ställa på comedy ikväll. Ja, det kommer det bli. Det kommer det bli. Och det har varit mycket stupföreställningar nu med två komiker där det är lite, man lär ut någonting. Det är kanske lite allvar, lite svärta liksom. Men vi sa det att vi gör bara trams och snusk i 90 minuter. Ja, det är någon i mitten tycker jag om det. Ja.